Här har jag hittat två kompisar. Alltså inte till mig utan till varann. Och du heter? Jakob. Oliver. Jakob och Oliver. Och hur bra polare är ni? Vi är skitbra polare. Ja, vi trubadurar tillsammans och är väldigt mycket på fritiden. Trubadurar tillsammans? Ja. Alltså. Vad innebär det mer konkret? Ja, att man sitter och sjunger och spelar inför folk och sånt, på pubbar och sånt. Jakob är en väldigt skön lirare. Han är en bra vän till mig. Och vi trubadurar mycket tillsammans, så det blir att man hänger mycket. Och han är en sån person som man kan hänga mycket med, utan att bli trött. Det här är Oliver Knutsson från Skara. Han sjunger och spelar väldigt bra. Han kan charma tjejer. Han är en av mina bästa vänner. Melon alltså. Vi har känt varandra i snart 2 år. Det är mycket att man umgås efter skolan och tränar. I alla fall när vi trubadurar. Så blir det något. Men nu söker ni till Idol. Och här är det ju så att här är vi ju... Låtsas vi vara vänner med varandra. Men alla är ju så att säga motståndare i den här tävlingen. Så nu kan ni tävla mot varandra. Alltså man är ändå glad för den andra. Liksom. Även fast man själv inte går vidare så vet man att... Vi blir faktiskt glada. Eller jag blir glad i alla fall om vi går vidare. Ja. Lycka till, pojkar. Tack så mycket. Och först in för att träffa juryn är Jakob. Hej, välkommen! Hallå. Vad heter du? Jakob Appelit, ja. Coolt efternamn måste jag säga. Ja. Men du, vad tänker du sjunga för oss? I feel in love with an alien. Varsågod, kör igång. Ja. Out in the fields where farmers grow red, call for the meals they took for the shed. Then dark came to fall and silence was all. A beauty shone bright, surrounded by light. Come on now, I'm in love with an alien. Hey, I'm in love. I'm in love with an alien. I'm telling you no, these guys. Kom. Du tar i så det spricker. Jag tror inte du behöver det däremot. Jag skulle gärna vilja höra dig sjunga och ta bort gitarren och ställa dig och sjunga någon annan låt. Oavsett hur det går, nu får vi ju... Får jag gå in och köra det igen? Ja, det får du göra. Och sen får vi trösta honom så mycket vi kan. Men vi måste fokusera på din grej också. Your lipstick stains on the front lobe on my left side brains. I knew I wouldn't forget you, but so I went and let you blow my mind. Ja, du ser. Jag är han, jag är han. Vad är det här vill du se? Vet du, jag är inte han på den där rösten. Jag gillar den första. Jag tycker det är punkigt. Jag tycker asfall. Det är lite attityd. Jag tycker punkgrejen är skitcool. Ja. Men du måste kunna lära dig att vara dynamisk. Förstår du vad jag menar? Då blir du helt plötsligt en sångare. Han är klar. Jag är klar på det här. Jag säger ja. Jag vill ha med Jakob. Klart, vi ska med dig. Varsågod, Jakob. Mm. Tack så fan, alltså. Tack. Syns på sig. Ja, det gör det. Kom igen nu. Nu tar du fan en snäll. Tar man en snäll så åker vi till Stockholm för fan. Hej, tack. Kom igen nu, fan. Hej! Nu snackar vi flickidol, så kan jag ju säga. Tack. Varsågod, Oliver. Ja. My life is brilliant, my love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. And I'm your biggest fan and I fall until you love me. Pop up, pop up. And here I am once again. I'm torn into pieces, it's not you can pretend. Det här är så typiskt när man kliver in och man är så här ung, 17-åring. Man ska visa allt man kan på en gång. Vem är det som har fönat din frisyr? Jakob eller? Nej då. Alltså, gillar in den här 50-tals liksom raggarfrisyren. Ja, men jag kommer säga ja till dig. Ja, jag tycker jag Alexander Bard ska få säga sitt. Det var inte en imponerande sångensats. Nej. Hur tror du det går för Oliver? Jag tror att det går skitbra. Du har ju sagt hela tiden. Ja, men jag tror det också. Ja, okej. Okay. Mm. Nu håller vi tummarna. Nu håller vi tummarna. Jag tror han är på gång. Vad bra. Ja, nu väntar vi på honom. Det finns massor med små tjejer där ute som kommer älska dig. Du är solklart vidare på mig. Välkommen till Slipt och Dickan. Tack så mycket. Jag var mitt. Oliver och Jakob, det är ett kul par.
Här har vi två polare som sjunger i band tillsammans och bestämmer sig för att de båda ska söka till Idol. Och båda går vidare. Men inför fortsättningen, Oliver är nog snyggot. Ja, guldbiljett! Men Jakob är nog den som sjunger bäst. Så jävla nice! Det ska bli spännande att se vem av dem som utvecklas mest.